som vi har kommit till nu, ska vi se hur en dator fungerar på nivån som är om hårdvara. Givetvis behövs det program också, och då ska vi se det på den nivån som heter maskinkodsprogram. Det vill säga lägsta nivån som inte har det är inte ett högnivåspråk som C eller Java, utan det är de kommandon som en dator kan utföra. Det vill säga som mikroprocessorn som styr datorn kan utföra. Och vi ska använda en förenklad modell av en dator som finns i ett C-program som heter machine.c. Men en översikt först. Processor eller CPU, det vill säga Central Processing Unit, det är den som utför de olika kommandona, som till exempel att addera två tal, att jämföra två tal, att hoppa till en annan funktion, att hoppa tillbaka i en return-sats, eller att läsa från minnet eller skriva till minnet. Okej, okay. Så de här kommandona utförs av en CPU. Och sporten, så att säga, är att utnyttja CPUn så effektivt som möjligt. Dels ska man inte ha för många och onödiga instruktioner. Och dels så ska man använda instruktioner som gör det man vill så snabbt som möjligt. Ja, det som mer behövs, det är minne. För där lägger vi ju variabler och program i. Vi kommer att konstatera att minnet är väldigt långsamt. Det kan ta flera hundra gånger mer tid att läsa en variabel från minnet än att utföra en addition. För att det här inte ska bli orimligt så använder man någonting som heter en minneshierarki med allt snabbare och mindre minnen som är närmare processorn i datorn. Och på så sätt kan man få det att se ut som att man har ett snabbt minne, även om man inte har det. Hårddisk behöver vi också för att spara filer på. Nätverksinterface, någon form av tangentbord och någon form av display eller screen och sen programvara. Vi ska dock inte studera alla de här sakerna i den här kursen, utan bara det som behövs för att skriva snabba program. Ja, det vill säga vi kommer att konstatera att minnen är långsamma. Vi behöver något som heter cache-minne som gör det snabbare. I den här kursen kommer vi inte att prata om hur filer är lagrade på en hårddisk, utan det tar man upp i operativsystemskursen. Vi kommer inte att gå in i detalj på hur det fungerar, hur det kan komma sig att en dator som har begränsat RAM-minne kan ha många olika program igång samtidigt som använder mer minne än vad datorn har. Det här tricket heter virtuellt minne, och det utnyttjar hårddisken för att spara det som inte behövs för närvarande. Vi kommer ta upp det lite i liten utsträckning, men inte alls så som man gör i operativsystemskursen, där man går igenom hur man implementerar detta. Det finns olika sätt, men vilka som är bra för olika beteenden hos program. Det väsentliga för den här kursen, det är att förstå hur processen fungerar och hur man gör en sån här processor för att den ska bli så snabb som möjligt. Ja. När man konstruerar en processor så får den vissa egenskaper, och de här egenskaperna, de kan man utnyttja eller man kan missbruka dem, eller alltså göra fel så att säga, så att det blir långsammare istället. Samma sak när det gäller minneshierarkin. Och så ska vi naturligtvis se hur man skriver program som är snabba, för som utnyttjar de här två
aspekterna av vårdvaran. Ja, vad har då en processor för delar? Jo, den har, för det första så är den väldigt komplicerad, komplicerad chip, men vissa saker är gemensamma för alla processorer. Så när man väl har förstått hur en processor fungerar, så är i princip alla mer eller mindre likadana. Åtminstone i väldigt stor utsträckning. Det är ungefär som att man har lärt sig cykla på en cykel, så kan man cykla på typ alla cyklar. Eller köra bil för den delen. Okej, så. En väldigt viktig del heter ALU, och det är den delen som kan göra aritmetiska och logiska operationer. Ja, dessutom så finns det olika typer av register. Ett register, det är som en variabel som finns inne i processorchipet. Det vill säga, det är någonting där man kan lagra värden i. Och ofta så har man 32 register för att lagra heltal i. Och bland heltal räknas även pekare. Eftersom det är bara ett tal i princip. Man har en annan typ av register för reella tal, för flyttal. Varför det heter flyttal, det kommer vi till senare i kursen. Och hur man representerar dem. Men vi bara accepterar att det finns heltal och flyttal i en processor. Dessutom, moderna processorer har också någonting som heter SIMD-vektorregister. Och det kommer vi till senare i kursen. Men idén kan vi ju se redan nu. Det är att man istället för att bara göra en addition, så gör man fyra additioner. Så man kan tänka sig att man har en vektor med ett antal element. Och sen adderar man två vektorer med fyra element i taget. Så att parvis då element från de här två vektorerna. Och så lägger man dem i ett tredje. Ett SIMD-vektorregister, det kommer vi till i slutet på kursen. Det är inte alls väsentligt för att förstå hur en dator så ni, fungerar. Så ni kan strunta i det för tillfället. Ett register däremot som är extremt viktigt, eller som är väsentligt, det är det som heter programräknare, eller program counter. Och det håller reda på adressen för nästa instruktion som programmet ska utföra. Det här kommer vi att se i den här modellen, machine.se, i den här föreläsningen. Så, vad kan då en processor göra? Jo, detta är exempel. Att kopiera data från minnet, en viss minnesplats, till ett register. Det kallas för read eller load. Eller göra tvärtom. Skriva värdet av ett register till minnet. Det är write eller store. Operationerna kallas för read och write. Och instruktionerna brukar kallas load och store. ALU-operationer, de gör någon aritmetisk eller logisk operation och på register och lagrar resultatet i ett annat register. Branch, det är att hoppa till en annan plats i programmet. Till exempel när man kommer till en if-sats, så får man välja på else eller den delen. Om det nu fanns en den del, annars hoppar man över den delen. Jag menar, om det fanns en else-del, annars hoppar man över den, om det inte fanns någon då. Om man inte ville göra den delen. Ja, för att göra detta väldigt konkret, så ska vi se på en instruktion som adderar två stycken register. Register 12 och register 29, och lägger summan i register 3 på en powerprocessor. Hur ska vi berätta för det här chippet att den ska utföra just detta? Ja, det är väldigt enkelt. Man skriver bara detta talet i minnet.
Det är dock mer frågetecken än jaha, när jag säger så. Men vi kommer att se varför det är så här. För processorn, den vill bara ha enkla kommandon, och det här talet kan processorn tolka på ett enkelt sätt som gör att den kan utföra det här. Notera, jag säger inte att den förstår vad den ska utföra, för datorer förstår absolut ingenting, självklart. Däremot så kan den vara konstruerad så att den kan utföra det som vi vill. I det här fallet att addera innehållet i de här två registren och lägga summan där. Ja, vad gör då en processor när den ska utföra detta? Jo, det första den gör, det är att hämta den här instruktionen. Och det gör den genom att använda programräknaren och säga till minnet att jag vill ha den data som finns på den här adressen. Så får den in det här talet som svar. Och sen så läser den de här registren 12 och 29. För det förstår den när den har tolkat det här. Och sen så utför den en addition. Sen så skriver den summan till register 3. Och sen ökar den här programräknaren med 1 för att den ska komma till nästa instruktion. Och sen börjar den om. Så håller den på så här och gör miljarder sådana här instruktioner per sekund. Nu ska vi se hur det här talet som betyder alltså att den ska utföra den här instruktionen på en dator som är av modellen Power. Power-datorn, det är en konstruktion eller en dator som kommer från IBM. Dess konstruktion är numera, eller beskrivning, den är numera sedan augusti 2019 överflyttad till Linux Foundation, det vill säga det är open source. Vilket företag som helst kan konstruera en sån här dator utan att betala licens till IBM. Det finns många olika processorer. Detta är en konkurrent till Intels och ARMs processorer. Världens snabbaste datorer konstruerad. Alltså för närvarande snabbaste. De använder IBMs processor. Okej, okay. I alla fall. Tillbaka till det här talet då. En instruktion, den består av 32 bitar. Det vill säga 32 ettor och nollor som ligger jämte varandra i minnet. Ja, och i det här fallet så är det de här ettorna och nollorna som råkar betyda att den ska utföra den här additionen. Och om vi tolkar de här ettorna och nollorna som ett tal i basen 10, så blir det detta talet. Och för att det ska bli någon struktur på det här så delar man in de här 32 ettorna och nollorna i olika delar, där olika delar betyder olika saker. De första 6 bitarna, de betyder primary opcode. Och det säger vad processorn ska göra. Okej? Opcode är alltså själva kommandot till processorn. Den ska göra en addition eller en multiplikation eller något annat. Just i Power-processorn så har den ibland delat upp den här opcode i 2 delar. Så att den har de allra första 6 bitarna kommer här. Och sen så har den en annat område som heter Extended Opcode, som är 9 bitar till, som säger att det var en addition. Så det här värdet på den här Primary Opcode
Detta. Det är 31. Alltså det står ju där också i och för sig. Men alltså, varför blir detta 31? Jo, 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus 16 plus 0. Det vill säga ett binärt tal. Ja, talet 31 i den här positionen bland de här sex bitarna säger att processorn ska titta här borta. Och där blev det talet 266. Och det betyder att den ska utföra en addition med heltal. Så på så sätt kan man som programmerare, om man älskar att skriva program med ettor och nollor, vilket jag inte känner till någon som gör, men om man vill så kan man skriva sitt program med ettor och nollor för att få den att utföra en addition. Det verkar, eller rätt sagt, det är ganska slöseri på tid. Vi använder högnivåspråk och kompilatorer som skapar de här sekvenserna av ettor och nollor. Det vill säga när kompilatorn läser i ett källkod att den ska addera två variabler, så kanske den har råkat bestämma sig för att ena variabeln ska ligga i 12, register 12, och den andra i 29. Och den variabeln som får ta emot den här summan, den kanske råkar ligga i register 3. Då kommer kompilatorn att lägga ut den här sekvensen av ettor och nollor i programmet. Sen så kommer programmet läsas in, alltså i en fil på er hårddisk. Och sen när man kör programmet så läser operativsystemet in den här filen. Och då kommer den här sekvensen av ettor och nollor dyka upp i datorns minne. Ja, då har vi sett på primary opcode och extended opcode. Vi ska titta på tre fält till här. Det kallas ett fält. Ett sånt här område. Och det är RT, RA och RB. T står för target, det vill säga dit man ska skriva värdet. A och B är källoperander. Ja, och då kan vi titta här. Så det är alltså target-registret, det var register 3 och därför står det 3 här. Nästa var alltså källoperand, ena termen vi ska addera, det är 12, register 12 alltså, och den andra är register 29. Ja, och då så får vi skriva 12 och 29 binärt i de här delarna av instruktionen. De här OE och RC, de kan vi strunta i för närvarande. Då kan man ju ställa sig frågan. Hur skulle det här se ut om vi istället ville addera register 13? Men i övrigt samma instruktion. Ja, då skulle ju stå en etta här. För då blev det 13 här. Och hur skulle det se ut om vi istället ville addera flyttalsregister? Ja, då skulle det bli helt annorlunda. Så då skulle det vara andra kommandon här. Men själva principen med 3, 12 och 29, den skulle vara likadan. Alltså för att identifiera vilket register. Men någon annanstans i primary opcode eller extended opcode så framgår det att detta var för en flyttalsoperation. Okej. Okay. Så nu ska vi se mer i detalj på varför det här talet råkade bli, eller rättare sagt varför den här bitsekvensen råkade bli detta. Jo, ett binärt tal, det får ju alltså en sekvens av bitar, det får ju det här värdet när vi tolkar det som ett normalt heltal i basen 10. Ja, så det är förklaringen. Det vill säga, vad vi gör är att vi först bestämmer vilka värden det ska vara på de olika fälten. Och sen så sätter vi de här 32 ettorna och nollorna jämte varandra. Och sen så tolkar vi det som ett tal. Man kan, om man vill, skriva det här i basen 16 istället.
Det är ibland en fördel. Och då så grupperar man fyra bitar, det vill säga fyra ettor och nollor i taget. Så får man ett tal uppenbarligen då i basen 16, det vill säga mellan 0 och F. Och då så kan man skriva det så här istället. Det vill säga vi bara grupperar, tar fyra bitar i taget här. Och då så de fyra första bitarna, om vi bara vill ha fyra av dem, det blir ju 0, 1, 1, 1. Och det är värdet 7. 4 plus 2 plus 1. Ja. Och sen så fortsätter vi här, så är det den ettan där och två nollor. Det är de där. Det blir 12. 8 plus 4. Och så vidare. Ja. Det finns en viktig regel. Och det är att man måste läsa en instruktion. Alltså själva kommandot i en instruktion som gör att processorn, chippet, kan utföra det den ska. Det är att man måste ha bestämt vilken bit här som är själva kommandot. Till exempel, det skulle inte fungera om vi helt plötsligt för en annan instruktion valde att lägga registernumret här och kommandot här. Utan hårdvaran, CPUn, den tittar alltid på de här, på vissa bitar, och så ser den, aha, jag ska göra detta. Och då kan den tolka de andra fälten till någonting. Så det är det som alltid är fixt för en viss processortyp. En Intel-processor, där ser det här formatet helt annorlunda ut. ARM och Power är mer lika. I Power är alla instruktioner 4 byte. I ARM är de oftast 4 byte. Och i Intel så är det ett varierat antal byte. Ja, vem är det som bestämmer de här hur man ska tolka detta, eller hur det ska se ut? Jo, det är yrkeskategorin datorarkitekt. Det vill säga, det är någon som sitter med penna och papper, förmodligen ett datorprogram också, och bestämmer hur de här fälten ska se ut och vad de ska göra. Och sen så den som konstruerar chippet, alltså en produkt, den följer den här beskrivningen, specifikationen, och sen så gör man en så snabb processor som möjligt av det. Men har man väl bestämt sig att en att den här additionsinstruktionen ska se ut så här, då kan man inte ändra på den i framtiden. Utan arkitekturen, eller specifikationen då, den är likadan mellan olika årsmodeller, så att säga, på processorer. Power är ett exempel tillsammans med ARM på en så kallad Reduced Instruction Set Computer. Och vad det här betyder, det är inte antalet olika instruktioner, utan hur komplicerade de är. Och det kommer vi att se i slutet på denna föreläsningen eller i början på nästa. Alltså jämn föreläsning. Varför det här är väldigt bra. Det vill säga att man vill ha enkla instruktioner. Motsatsen, det är det som heter Complex Instruction Set Computer. Och det gör det svårt att göra snabba CPU. Alla nya processorarkitekturer är av den här kategorin. Och det var tre platser där det här utvecklades på. Dels i IBM norr om New York, Yorktown Heights Research Center, och dels på Berkeley-universitetet och dels på Stanford-universitetet.